Vi åker lite släde. Ja. Nej, alltså jag blir jättevarm nu. Blir du varm eller? Nej, jag är inte så varm. Hur kan du vara varm? Det är ju precis solen. För en gång så tänkte jag att jag skulle slippa svettas. Tänkte man uppe på 3000 meters höjd i snön så slipper man ju det, men det gör jag inte. Tji fick du? Nej, jag klarar av mig. Kan du hjälpa mig? Det som jag tycker är så skönt med Petra är att jag känner verkligen att jag kan vara mig själv tillsammans med henne. Att jag inte behöver tänka på hur jag beter mig. Vi har roligt tillsammans oavsett vad som händer. Och... Nu är du redo att åka i snön. Jag tycker att ju mer jag känner henne desto mer säker och säker blir jag på henne. Jag hade benen i marken, inte bara...